شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም እዩ አና ሓኹም ሰላሐዲን ምስሓኹም ሴሚናሎም ድማ ከም ትኩል ግዜ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና Eisengus församling Guds frid vare med er. Broder Saladime, broder Sem med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. Lom ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ንእግዚአብሔር ዝጨንቆዶ አሎ ይዝብል እዩ Och dagens ord det är det något som är omöjligt för Gud? ንእግዚአብሔር እንታይ ዝጨንቆ ነገር አሎ Vad är omöjligt för Gud? እዚ አባና ዝነብር ዘሎ ህያው አምላኽና ንዑ እንታይ ዝኸብዶ ነገር አሎ Den här levande Guden som bor i oss, vad är det som är omöjligt för honom? ብዙሕ ጊዜ ነገራት ዘጨንቁና ነገራት ዘፍርሑና ነገራት ዝኸብዱና አባና ዘሎ አምላኽ ምንም ከምዚ ጨንቆ ስለዘይ ነስተውዕል ቆይ Allt det här vi stressar om, det vi går igenom, det vi sliter med, det är för att vi inte har fått förståelsen av den mäktiga Guden som vi har inom oss. መጽሐፍ ቅዱስ ዘፍጥረት ምዕራፍ 18 ጥቅስ 14 I första Moseboken kapitel 18 vers 14 ንእግዚአብሔር ዶ ዝጨንቆ ነገር ኣለዎ ንዓመታ ከምዛ ቅንያት እዚኣ በመድብ ጊዜ ክምለሰካይ ሳራ ድማ ወዲ ክህልዋ ይበሎ Och det står, skulle något vara omöjligt för Herren, vid den här bestämda tiden nästa år kommer jag tillbaka till dig och då ska Sara ha en son. ሳራን አብርሃምን ዕድሜኦም ዝሓለፉ ዘአረጉ ውሉድ ዘይነበሮም Sara och Abraham, det var människor som hade fått kommit till en hög ålder och de inte hade någon son eller någon barn. ብናቶም ዓቕሚ ብናቶም ክእለት ውሉድ ዝበሃል ነገር ኣብ ህይወቶም ክመጽእ ከም ዘይክእል እዮም ሓሲቦም Och de hade kommit till en slutsats att i deras egen styrka de hade inte kunnat producera något barn. እቲ ዘምልኽዎ ኣምላኾም ግን ብዓቢ ብስራት ናብ ቤቶም መጺኡ ከምዛ ዓመት እዚኣ ድመጽእ ዘሎ ወዲ ክትወልዲ ኢኺሉ ኣንሳራ Men den Gud som de tjänade kom med en god nyhet och kom fram och informerade att vid nästa år vid den här tiden ska du ha en son. Sara ግን ድምጽ ኣምላኽ ብዓቕማ ስለ ዝረኣየቶ ስለ እርግና ጥራሕ ትዛረብ ነይራ Men eftersom Sara hörde den här rösten i sin egen styrka så tänkte hon endast på sin ålderdom. ክሳብ ሲሒቓ ከይተረፈት Hon skrattade till och med. እግዚአብሔር ድማ ንኣምላኽ ዶ ጨንቆ ነገር ኣሎ ኢሉዋ Men då sa det Herren till henne, finns det något som är omöjligt för Herren? ሎማ ሓደ ነገር ክነግረኩም Så jag vill berätta en sak för er idag. እቲ ኣብ ህይወትኩም ኣቲኹምዎ ዘለኹም ኩነታት ብዓይንኹም ምርኣይ ገዲፍኩም ብዓይኒ ትኩሉ ዝኽእል ኣምላኽ ምርኣይ ጀምሩ Från idag börja se saker och ting med Guds ögon istället för att se dem med era egna ögon. ኩሉ ነገር ከም ዝከኣለኩም ሽዑ ክትኣምኑ ክትጀምሩ ኢኹም Då kommer ni börja lita på att ni kan göra allt. ካብ ጭንቀት ወፃእ ዝነብሩ ክርስቲያናት ኣለዉ Det finns kristna som lever utanför bekymmer. ምክንያቱ ንህይወት በቲ ምንም ዘይጨንቆ ኣምላኽ ገይሮም ስለ ዝርእዋ Och det är för att de ser livet med den Guden som lever utanför bekymmer. ንእግዚአብሔር ምንም ድጨንቆ ነገር የለን Det finns ingenting som oroar Gud. ዘጋጥመኩም ዘሎ ነገር ንዓኹም ኣኺሉ ክተርፍ ይኽእል ይኸውን Det ni möter, det kan vara saker som stannar kvar hos er. ንስኹም መልሲ ክትብሉ ደይትኽእሉ ትኾኑ Det kan vara saker som ni inte har svar till. ሓካይ መልሲ ክብሉ ደይክእሉ ክኾን ይኽእል Det kan vara där läkaren inte kan ge dig svar. እዚ ግን ንሰብ ኢዳ ዝጨንቆ ዘሎ እምበር ንኣምላኽ ግን ከምኡ ማለት ኣይኮነን Men det här är endast för människor, det oroar, inte för Gud. ስለዚ ነገራት ዝጨንቁና ብዓቕሚ ሰብናን ብዓቕሚ ሰብን ስለንሪኦም እዩ Och varför vi oroas och bekymrar oss, det är för att vi ser det med människoögon och människostyrka. ንምንታይ ተስፋ ንቆርጽ Varför tappar vi hoppet? ኩሉ ዝኽእል ኣምላኽ ኣባና ደይኮነን ደሎ Har vi inte Gud som kan göra allt? እስከ ሎሚ ካብ ኩሉ ናትና ዓቕሚ ንውፃእ Låt oss gå ut från vår egen styrka idag. ኣባይ ዘሎ ኣምላኽ ምንም ዝጨንቆ ነገር የለን ኢልና ንሕሰብ Låt oss börja tänka den Gud som är i mig, det är ingenting som är omöjligt för honom. ብዙሕ ነገር ሽዑ ክቐለልና ክጅምር እዩ Då kommer många saker bli enkla för oss. ምክንያቱ መጽሓፍ ቅዱስ ንኽልተ ኣካል ኩሉ ይከኣሎም ኢሉ Det är därför Guds ord säger för två olika saker allt är möjligt. ሓደ ንኣምላኽ ኩሉ ይከኣሎ እዩ För Gud är det allt som är möjligt. ካልኣይ ግን ንዝኣምን ኩሉ ይከኣሎ እዩ Men Guds ord säger också för den som tror allt är möjligt för den. በዚ ኩሉ ዝኽእል ምንም ዘይጨንቆ ኣምላኽ ብሓቂ ኣብ ነገራትና ክንኣምን ተጀሚርና Om vi börjar verkligen lita på den här Guden där ingenting är omöjligt för, ንዓና እውን ኩሉ ክከኣለና ክጅምር እዩ då börjar saker och ting vara möjligt för oss också. ስለዚ ሎሚ ንዘይጨንቆኩም ጉዳይ ንገሩ Så tala idag till allt som oroar er. ንኣምላኸይ ምንም ዝጨንቆ ነገር የለን በልዎም
Börja tala ut och säg, det är ingenting som är omöjligt för min Gud. تسمعوهم زلهم حماق زيناتات نقروهم تمليسوا Alla de här röster och nyheter som du hör som är negativt, tala till dem igen. نأملخنا منم زيجونكو نجر يلم بلو Börja tala ut, det finns ingenting som oroar min Gud. ياو أملاخ مسكري إجزابير منن كم زيجونكو دقاقين كون كتحسبون تجميركم När ni börjar tänka att det är ingenting som är omöjligt för Gud, نعخمون منم نجر أيكتشانكوكم منيو då kommer allt vara möjligt för er också. أبزهالهم عينت كنتات هالو إجزابير أملاخ منم أيكتشانكوني سلناتكم نجر Oavsett i vilken omständighetssituation du befinner dig i, det finns ingenting som är omöjligt för Gud i din situation. سلزا أيتشانكو Så var inte oroad. أيتشانكو Var inte oroad. إززلهم وقداي ملسلو Det ni går igenom, du har ett svar. نجزابير كلي كالي Det är allt som är möjligt för Gud. سلزا بعقما أملاخ نخلو قدايكم ريكم أبعرفتو Så börja se saker med Guds styrka och gå in i vila. مساي كمزيلكم أوج Börja tala ut med mig nu. كابتي أب علم زلو أباي زلو يبلت Den som är i mig är större än den som är i världen. سلزا أنا سعيري بول Så det är därför jag har segrat. نأملاخي منم هيتشنقوني بول Det är ingenting som är omöjligt för min Gud. سلا منم نجر أنا هيتشنقني Så jag oroar mig inte för någonting. كل أبيوتي يزمت قداي بول Allt som kommer i mitt liv, أملاخي ملسو خلي بول min Gud är svar till allt det. أملاخي أباي هلو بول Min Gud är i mig. بيني هيكم كبول Jag är inte ensam. منم نجر كأ هيتشنقنني بول Och jag oroar mig inte för någonting. مخنياتو كل زخل أملاخ أباي هلو Och det är för att jag har den Gud som kan göra allt i mig. هاليلويا أنا أملاكم منم زيجونكو نجر يلن السخم دما بمنم نجر أيتشنقو نسخم بلوساتن كبراتن يخم. Så det finns ingenting som oroar Gud, så det kommer inte heller oroar er, så ni är segrade och värdefulla.